NSC Security, säkerhetsföretag som håller på med installationer, service, underhåll. Alla företag i den här verksamheten sitter i samma sits. Vi alla jagar folk. Jag flyttade från Eritrea 2016 till Sudan och sen till Libyen och med Medelhavet till Italien. Sen kom jag hit till Sverige. Jag sa till honom att jag kan jobba vilken som helst för att det är svårt att hitta jobb här i Sverige själv, särskilt för mig. Han frågade mig att vad har du för intresse då? Lyssnar man på allt där, lyssnar man på vad folk, vilka de är och ger dem förutsättningar med det de har, så kan de komma hur långt som helst. Alltså det finns inga begränsningar egentligen. Det är otroligt att jobba här för att jag behövde jobba som elektriker. Jag håller med telefon och klockor när jag var hem i Eritrea. Vi har ju så många olika arbetsuppgifter, olika behov där ute. Så det är bara bra, även det jag ska säga. Man är glad, trevlig, positiv och villig. Jag vet inte vad det är. Ja. Det är inte svårare än så, tänkte jag säga. Ja, jag hoppas han kommer att trivas och bli kvar hos oss. Och jag har de bästa arbetskollegorna.